Så du kan sitta där på stolen. Du kan välja om du vill titta in i kameran eller på mig. Ja. Eller någon annanstans. Jag ska egentligen bara ställa en fråga. Du får ta din tid och tänka. Vad anser du är meningen med livet? Wow. Oj. Alltså det är ju jättesvårt. Det är en jättesvår fråga. För mig så är det viktigt att se till så att alla mår så bra som möjligt. Jag tror att meningen med livet är att du ska vara den bästa versionen av dig själv. Så jag anser bara att meningen här är att vi ska må så jävla bra som möjligt och försöka ha så fucking kul vi vill. Får man svära förresten, det kanske? Ja. Ha så otroligt kul som möjligt egentligen. För att jag ser ingen poäng med varför vi ska sitta och stressa och vara ledsna och vara oroade över den tiden vi har. När vi har så lite tid, varför inte bara se till att man får göra exakt det man vill under den tiden? Jag tror att meningen med livet skapar man själv. Så jag tror att kanske meningen med livet är att hitta meningen med livet för den egna personen. Så jag tror inte det finns ett svar som gäller alla. You can have a sit in that chair. This one? Yeah. Ooh, I don't have any glasses on, really. Hello. Hello. Are you ready? I am, yes. So, what do you believe is the meaning of life? Meaning of life is the opportunity to experience as much of this wonderful world that we've got by either reading the knowledge when you're young or experiencing it. As you get older, kindness is very important in life, and also looking after yourself. I'm not sure I believe in afterlife, but apart from that, yeah, enjoy what you can of it. What do you believe is the meaning of life? What a horrible question. Are you filming me now doing this? Yeah. What is the meaning of life? To reproduce and enjoy your offsprings and help anybody else that need helping. I've enjoyed my life. I've got her still. I've got lovely grandchildren and a new great-grandchild. Now they're getting older, don't see them quite so often because some of them are living abroad. Do you have any goals with your life? It was always to live a long and healthy life and to see as much of the world as I could, but age catches up with you and health catches up sometimes and you don't feel as if you've achieved all that you want to achieve, but I can look back on my years and say they were pretty good. Har du något mål med ditt liv? Nej. Nej, jag tror inte jag har hittat målet med mitt liv än. Men jag tror kanske jag kommer ha ett mål med mitt liv längre fram. Mitt mål i livet är egentligen att göra det uppdraget som Gud har bett mig att göra. Först och främst måste jag komma på vad det är. Men också
och också varför jag ska göra det. Men mitt mål är att göra det bästa av det som möjligt. Mål med mitt liv? Ja, jag har väl det egentligen. Mitt mål med mitt liv är att bara få spela så mycket musik som möjligt. Jag kommer inte leva ett liv utan musik. Det kan vara musik i olika former. Det kan vara studiemusiker, det kan vara artist, det kan vara musiklärare. Så länge jag har musik i mitt liv så känner jag att jag har nått mina mål i mitt liv. Och känner att jag kommer vara nöjd med vad jag gör i mitt liv. Jag vill hjälpa så många som möjligt.